Kändens bubbelte är FIFA 14. Och idag ska vi köra en hel pack opening. Som ni ser här, Team of the Week, eller Team of the Season, det nya är ute. Och det är Liga BBVA, eller La Liga ska man kan också säga. Men ni ser här, liksom, det finns några riktigt, riktigt bra lirare här laget. Som Ronaldo, Messi. Ja, det finns hur många som helst liksom. Det är hur bra lag som helst verkligen. Så jag var tvungen att dra en liten pack opening. Jag gjorde en pack opening i torsdag, som ni inte har sett den. Får ni gärna gå in och kolla på den. För att se vad bästa jag fick där. Jag tänker inte säga någonting. Men vi har två stycken 15k och ett 15k packs kvar till och med. Så vi börjar med det helt enkelt. Vi hoppas att vi kan få någonting också. Men om ni vill köpa lite FIFA, vi gjorde Ultimate Team Code. Ska ni på kaptenguld.se också. Glöm inte att säga att ni hittar sidan från NZH. Det är väldigt tacksamt. Men första packet, 50k-pack, det sista, absolut, vi får, yes, vilken inform, en inform, frågan är, oh, han ser bra ut, jag använder hans normal, oh, han ser riktigt bra ut, han ser riktigt bra ut, fan, vi fick en inform i alla fall, vi fick en inform, han sparar vid klubben, helt klart, yes, fast det var skönt i alla fall, jag fick en inform. Men man ville ha den där Team of the Season i alla fall. Men jag kan ju inte klaga, jag fick precis en inform. Inform Mertens, han är helt okej faktiskt, helt okej. Men vi går direkt till i nästa pack. Det där var också sista 15k-packet som jag sa. Så det får bara bli 7,5k-packs kvar i den här videon helt enkelt. Men vi får hoppas att vi kan få lika turen här. Det verkar som den här videon börjar riktigt bra med en inform. Ska vi kunna kanske trycka dit den till Team of the Season kanske? Snälla, Falcao Janos tur. Benjat. Ja, såklart en La Liga spelare liksom. Jag är förvånad inte det minsta. Det här var det inte mycket. Nu då, det tredje packet för den här videon. Ska vi kunna få någonting lite fint i alla fall. Vi får Khedira, alltså. Men du, Khedira, hur kan inte han vara Team of the Season? Men du, hur kan inte, oj då, hur kan inte han vara Team of the Season? Det är min fråga. Alltså, vad fan. Okej, nu då. Fjärde packet blir det för den här videon. Ska vi kunna få något bra? Vi har ju fått Khedira och en inform. Det är väl helt okej, men vad vill ha bättre? Costa. Fucking Costa. Kunde det inte vara Diego Costa i alla fall? Vem är Costa? Alberto Costa. Vi vill ha Diego Costa, vi. Okej, nu en. Packed. Ska vi kunna få någonting lite bättre än här då? Vi vill helst ha en Diego Costa nu. Snälla fixare. Helder någonting. Inte ens en enda rank. Helder Barbosa. Vem fan är du? Nu då ännu ett pack. Alltså, jag gick nyss in på Twitter också och kollade lite. Vissa har ju fått så här två stigna Team of the Season i samma pack och massa sådär. Om ni inte följer mig på Twitter får ni gärna följa mig där. Men ska vi få någonting nu då? Det är jag. Fucking De Jong, De Jong, jag fick en inform De Jong förra veckan faktiskt, eller var det förra, för jag vet inte ens, men han är inte inform den här veckan. Nu då ska vi få någonting bra mer än inform Mertens, ska vi få någonting, kom igen nu. Ge oss lite Mirallas, men du. Och nu öppnar vi ett till pack här. Det är inte så många kvar nu faktiskt. Det är inte många mer packs kvar den här videon kommer att bli. Så jag hoppas att vi får ta vara på de sista. Toppra kan vara Team of the Season för typ två veckor sedan, men inte nu. Nu idag ska vi få någonting igen här då. Hoppas det är det här och typ tre packs till kvar. Så vi får hoppas att vi får en lite tur nu då. Ett 7,5k-packs. Ge oss lite tur. En serie, eller vad säger jag, en La Liga spelare i alla fall. Men det är inte tillräckligt bra. Ett pack till nu då. Ska vi få alla bara snälla ge oss lite tur. Tänk man kunde få Ronaldo, mitt 20, han är ju spansk i alla fall. Ett free pack, oh my god. Jag såg en på YouTube igår, eller i förrgår eller vad det var liksom. Han fick mest i ett gratis pack liksom. Då börjar man fundera hur mycket tur. Man kan ju bara få en enda rare i sådana pack. Så han fick en rare, och i den rare då fick han mest i alltså. Fatta hur tur man måste ha då. Men det här börjar ju dra sig mot sitt slut nu då. Kom igen nu, sista 7,5 pack. Birkic, jag lovar att jag fått han typ 5 gånger.
Och vad är detta? 2000 coins liksom, vem fan bryr sig? De här brukar lista på marknaden för typ, jag vet inte, 800 brukar vara bra så där, och säljs de direkt. Vi ska väl öppna ett 5K-pack och sen det där gratispacket slutar vi allting med. Ska vi få någonting nu då? 7,5 eller 5K-pack är det här. Det brukar inte ge tur, men tänk om den där en enda rare skulle vara en Team of the Season Ronaldo. Men va, vad trodde jag ens? Varför tänkte jag ens sådär? Ni får gärna kommentera om ni har öppnat lite packs och om ni har fått någon Team of the Season den här veckan. Här har, eller vad är det här? Jo, det här är mitt gratispack. Ni får gärna kommentera om ni har fått någonting bra, för det här blir sista packet. Och vi får se om vi har fått någonting bra. Ska vi få någonting bra? Vi skippar den här gången. Nej, nej, nej. Varför skulle vi? Men det är slutet på videon. Hoppas ni gillar den. Lämna gärna en like också. Men det är nog allt för mig faktiskt. Ni får gärna följa mig på Instagram också. Jag lägger faktiskt ut jävla massa bilder där faktiskt. Vi har redan fått över 250 följare. Vi har säkert typ 300 följare nu. Jag vet inte fasen hur många vi har. Men vi har jäkla många följare. Så gå gärna in och följ mig där. Men det är allt för mig. Hej då.